کوردستان و سوێد و ئەمریکا و ئیسرائیلی ئینەتەوەکان بێ حیزبەکان نەبێت کاتان لێ دەکەم. بەڕێزان ئێستاش هاوڕێی خۆشەویستم نوێنەری لیبەرالەکان لە پارلەمانی سوێد Fredrik Malm beförmö. Ärade gäster, det är nu dags att presentera en av Sveriges allra främsta kurdvänner. Vi vet alla vem han är. Välkommen upp på scen, Fredrik Malm. Varsågod. Kära vänner, det är fantastiskt att se att så många är här. Och ni vet att i Hawler, i Sleimani, i Duhok, i Mardin, i Mahabad så sitter era bröder och systrar, era släktingar, era vänner, era nationsvänner. De sitter där och de följer det här. För de vet att nu finns det möjlighet för kurderna att ta ödet i era egna händer. Nu finns möjligheten. Miljoner och åter miljoner kurder kämpar varje dag för rätten att få leva i självständighet, för rätten att kunna vakna upp en morgon och känna att vårt land, där styr vi våra egna öden, där kan vi bygga en demokratisk framtid, där kan vi skydda oss mot de som förtrycker oss. Och ni vet också med mycket stor smärta Beji Kurdistan. Men mina vänner, ni vet att den här resan är svår. Den är lång. Det har flutit mycket blod. Miljoner kurder har blivit satta i fängelse för drömmen om Azadi. Miljoner kurder. Men ni vet också att alla de miljoner barn som idag växer upp i Bashur och runt om i Kurdistan och i hela Mellanöstern har rätt till ett liv i frihet. De har rätt till ett liv utan krig och utan våld. Och den här drömmen om självständighet, den kan bli verklighet. Men jag hör nu att det finns de som säger nej, kurderna ska inte rösta. Kurderna ska inte ha någon folkomröstning, säger de. Men för ett halvår sedan, då var det ingen som ringde till Recep Tayyip Erdogan och sa att du ska ställa in din folkomröstning. I Turkiet, där höll man en folkomröstning om att inskränka demokratin. I Kurdistan ska man hålla en folkomröstning om att stärka och utveckla demokratin. Det är någonting helt annat. Och låt mig avslutningsvis som svensk politiker i Sveriges riksdag och också låt mig tala för mitt parti Liberalerna. Vi anser att Kurdistan har inte bara rätten att rösta om självständighet. Ni har också rätten att därefter utropa er självständighet. Och nu vill jag att vi alla nu tar vi den på 3. Yektudu sese. Biji Kurd och Kurdistan. Sor, supas. Nu kämpar vi vidare. Tack så mycket till arrangörerna. Tack.